Bajo. Yeah, I know they quick one. That's what I'm looking Alltså jävla tåligt att ta mig iväg bara. Så jävla lätt att bara, ja, fan en dag till liksom. Jag vet inte på att tänka här till dig och så skulle jag inte flybillat och skulle fan inte gå upp till.